Är du på igen då? Ja, ska man köpa Battle Pass? Åh, oh, ser du bättre än från... Ja, det är klart du får. Får man nytt skin då? Jag vet inte tid. Jo, du får det astronautskinnet där. Då ska vi köpa vilket... Du kan se i streamen här. Den för 950. Ja, det beror på hur mycket du vill... Vad är 25 tires? Det är, ser du min stream eller? Det är hit bort till 25 tires, då får du lite gratis, så du får typ två skins och lite mer. Men du betalar 250 spänn istället för 100 typ. Ah, är det värt? Jag boostade. Är det värt? Ja, det är ju upp till dig. Battle Pass kanske man kanske. Ja, ska han köpa Battle Pass stream? Skriv ja eller nej. 99 euro. Kan jag få dem Swish, annars går det inte. Paypal? Men jag har inga pengar där ju. Jag köper Battle Pass en video. Ja. Och så ska jag lägga ut oredigerat när jag skriver in kreditkortsnummer och allting. Ska vi se om det blir medies ej med. Thank you. Där gick det. Då så, då har jag köpt. Nu har jag 1000. Vad ska man köpa? Battle Pass, köp. Ja. Nu har vi köpt. Ja, trevligt, upgraded, trevligt. Nu har jag inte sämsta skinnet. Ja, du måste, du får sätta på skinnet då. Ja, jag vet hur man nu gör det. Locker. Ja. Outfit. Bang. Saving. King. Vad fick jag något mer? Nej, det fick jag nog inte. Jo, jag fick någonting. Ta den. Nej, bra. Ljungqvist, Emma, Minirex, ADGG och Ranjana. Välkommen till Team GG. Tack så mycket för era subs, legender. Men jag fick en pickaxe med ju. En ny. Mm, glädje. Glädje. Vart vill du droppa? Lucky Landing. Ah. Ja, det är lite för långt bort känner jag nu alltså. Vad heter det stället? Containerna? Rörerna? Ja, det vi kan testa. Det är nog vara en del folk, men det blir skoj. Ja, och jag har skin nu med. Och går det bättre? Gör det? Nej. Nej. Men jag kände att det var dags. Jo. Egentligen borde ju Ninja ha... Varför droppar du så tidigt? Jag glider in. Egentligen borde ju Ninja ha första skinnet egentligen ju. Vilket? Varför blir det röda cirklar runt någonting? Det är, du har en sån weekly challenge. Du ska landa vid typ 7 stycken såna där cirklar eller något. Ska man landa här då? Ja, gör som du vill. Varför var det... Ah, jag det är någon det. Mer lång... Det är typ ingen som landar containrarna. Skönt. Ja, och där... Nej. Vad blir det? Klarade det, tror jag. Nice. Hoppas kan man i alla fall. Fan vad konstigt. Det känns som att man är helt okej på spelet nu när man har så här. Du känner dig typ bättre alltså? Nej, det gör jag inte. Bara på grund av den anledningen? Nej, det gör jag inte, men jag tänkte bara vi säger det så låter det bra i videon sen. Men det är glädje. Nej, fint. Kollar du det tornet där? Ja, bra. Eller vart är du på väg? Det finns ju en kista i den där du kan ta... Vad sa du? Upp i mitten, ja. Mm. Här, du ligger en minikild i mitten och en machine gun. Jag vill inte ha någon av dem. Vi är i zonen, va? Ja, var ligger men, det? Var här, ligger det? Mitt, men här. Ska jag bara ta den här. Okay. Var det kista i mitten? Ja, det var den jag öppnade. Minigun. Hörde du skottet? Nej, jag öppnade dörr däremot om det var det. Aha. Eller jag vet inte, det kan vara en annan. Sköt. För mitt, jaha, nej, det hörde delay, jag inte. Typ när jag... byter till shield så skjuter den ett skott när jag trycker första gången. Ja, jag vet inte om det hörs inte för andra ibland. Jaha. Mm-hmm. Har du fått något vettigt än? Jag har en blå AR och en grön SMG. Jag har inte ens en AR än. Jag ska och ta... en grön pump nu. Jag ska ta... kistan där uppe nu. Har du byggmaterial? Ja, 70 bara, men... Ja, men då så. Här ligger en chorre till sen, en grön tack.
Det är bra. Nu gjorde jag bort mig. Ja, du skulle ha byggt en trappa istället. Fuck! Aj. Pinsamt. Aj. Ja, jag har den. Det var en grå birds. Bara. Ja, okay. Jag kan ta med den till dig. Ja, jag kan ta den lika gärna. Ja, här uppe. Jag lägger den hos din tack här uppe. Var? Här uppe det jag är. Hos vad lår du den? Din tactical shotgun som du kan ta där. Ja, jag har redan en, men skitsamma. Jaha, men då så. Jag fick fall damage där men när jag ramlade ner. Ja. 20. Eller 19. Mm. Fan, man kommer se i videon att jag fortfarande kollar ner på tangenterna ibland. Nej. Men det hör till. Vart, vänta, hade vi lootat allting i mitten? Var det en kista där nere kanske? Jag glömde kolla det. Jajamän. Och där ligger en crossbow och en stor shield tre, jag tar med den. Jag kommer. Och där fick jag fall damage igen. Aj. Var lade du det där? Här. Där lade du det. Vart vill du? Tomato var du, eller var retail? Du? Ja. Vi kör tomaten. Yeah. Alltså, kollade du den lastbilen? Du landade på lastbilen va? Ja, nej jag kollade, var det fan, i nej, den? Jag kollade inte i den. Nej. För jag var dum. Du vet att man hör kistor va? Ja, men jag tror inte jag hörde det. Ja, då kanske inte var någon i där nu. Kolla. Har du material? Ja, jag har 363. Åh sönder... oh, jävlar, du har slått sönder alla de där alltså. Jo. Jag kolla har ju 10 stål då. Men ta lite trä nu utanför. De här... De ligger bara vänta på dig va? De är redo. De är redo så det är helt otroligt. Är det någon skillnad på materialet? Menar du? Lättare att skjuta sönder eller någonting? Nej. Jo. Är det det? Ja. Trä är sämst. Ja. Det är exakt som de är där. Och stål är bäst. Jajamän. Då ska man ju slå sönder de här ju egentligen. Ja, men du får mycket mindre per. Nej, du får mycket mindre per sån där. Tar tid. Jag är nere vid tomaten. Eller jag är uppe vid tomaten. Jag såg inte att någon landade från början. Men det ser olutat ut. Hoppas. Och det finns några där grejer att slå sönder tror jag också. Bra. Du menar pallar? Jajamän. Tar jag fall damage om jag hoppar ner här? Ja. Nej. Det gör jag inte va? Du vet att du kan bygga, om du bygger på vägen ner så blir det bättre. Men man kan glida ner också. Ja, men om du glider och sen blir det för brant då kan du bygga så tar du inte damage. Ja, det vet jag. Det är bra. Där uppe är det någon eller? Vart då? Ja, uppe på bron ja. Ja, jag menar det. Jag ser. Jag försöker ta mig runt här på vänstersidan. Bra call. Ska vi se då då? Och du har inte lootat någonting här eller? Nej, inte mycket. Jag går på den killen. Jag vet inte om han droppar solo kanske. Eller fall om de är två är jag lite försiktig. Nej, de är på andra sidan nu. De är två stycken. Där vi kom ifrån. De bygger upp där. Fan, jag fick bandage nu, det var bra. För jag har tappat. Ja, jag ramlade ner här. Jag försöker ta mig runt och se om jag kan plocka dem, jag vet inte. De är på väg där, alltså till containrarna typ. Eller vart de nu tog vägen, jag vet inte. Jag tar den, skitsamma. Jag springer i deras fotspår, ska vi se. Jag kommer säkert bli dödad. Nej. Har du lootat någonting här? Vart tog de vägen?
Okej, okay, jag testar springa helt. Nej, inte stora huset eller någonting. Nej, det var inte mycket. Där nere är de, jag ser dem. De är på väg mot Dusty. De är nere. Fan, jag gillar inte Burst. Egentligen, men... Nej. Den tycker jag är rätt nice. Legendary pistol. Det är ju inte värt. 66 skada på ena. Bra. Vi är i zonen igen. Har du tagit i tunneln eller vad det? Eller det är där du är kanske? Jag har inte mycket skott. Ja, jag är borta vid tunneln och jag försöker peppra dem. De håller på att hila garanterat. Jag har inte så mycket skott kvar, det är det. Bra, nu fick vi en vanlig AR. De är precis här nedanför, alltså på tunneln här. Är de i tunneln? För jag är i tunneln just nu. Nej, de är här borta, det är lugnt än så länge. Men jag har bara ett mag kvar, så jag försöker vara lite försiktig. Var är du på kullen? Ja, på högersidan av kullen här. Hopp. Knocka en. Döda båda, sådär, godnatt. Bra. Tar vi deras loot. Ja, boy. Jävlar vad grejer de har. Ja. Ta något gött. Här har du en campfire, men du har ju full HP ändå. Nej, det har du inte. Den dog precis sen. Ah. Ja, den där. En cannon kan jag tänka mig. Fan, har du ingen bättre AR än den? Nej, jag har en blå. Skev. Har du, fick du mycket ammo till AR? Nej, inget. Han, du lutar klart tomato förresten. Jag vet inte, det var nog något jag missade, men det... Var du i stora huset? Ja, en kista där. Men jag missade säkert någonting som alla kommer säga, ja. Men skitsamma. Det får duga. Ja. Jag vill kolla mot Loot Lake kanske, det har byggt folk vid Dusty förut. Jag känner att vi är fett. Du som slår sönder saker. Ja. Ja, vi kan kolla husen brev. Nej, där de varit, ja. Är du som har byggt upp till taket på Tomato? Ja. Det är bra. Har du mycket material? Fem, du har typ 1000 eller? Nej, ja, 480. Hur mycket har du? 390. Ja, men då så, nice. Bricks och 93, så det är lugnt. Ja, men då så. Åh så! Gud. Det här är ju vår vinst. Se. Jag försöker se om jag ser någon. Jag har inte vunnit än på video. Whoop. Nej. Vad är det? Ja, där du. Ja, jag kan fan inte sikta, så jag fick honom. Bra, Ossi! Helvete, vad lite HP jag har dock. Nej, jag har medsen. Bra. Jag behöver, ja, du har också bandage. Jag behöver fan, du har bandage. Nej, men jag behöver medkit alltså. Nej, jag har bandage på mina. Aha, ja, jag tar det. Sorry. Ja, det var bara 3 här. Ja, jag har 15. Och så har du minikilden där, ja, bra. Det ligger en blå AR här sen. Bra. Fuck, vad nära det där var. Jag var svin dålig där. Här. Innan de glider ner. Har de? Ja, men... Ja, det går inte att ta dem. Ja, men vad fan. Varför går det inte? Så nu gick det bara för jag var klantig, tror jag det var. Behöver har du de skott till AR? Ja, jag har jävligt mycket. Ja, du får gärna splitta sen. Hur fan ju splittar man ens? Jag ska visa. Vad ska jag ta, bandagen eller shield? Ja, här. Jag kan ta bandagen. Jo, du splittar, du trycker på upp din inventory. Och sen håller du in Z när du, och sen tar du tag i dina skott. I och sen Z. Ja, nej, I och sen trycker du på dina skott som är de medium bullets. De medium stora, och sen trycker du på Z när du håller de skotten utanför. Så. Tack. Fick. Var det hälften? Ja, det var hälften. Jag hade svin. Ja, då så. Nice. Vad fan ska vi ta mer? Du har lootat klart, eller?
Ja, han var redo. Fan vad nära var att jag dog där alltså. Ja, du anar inte hur dåligt det där gick. 14 HP hade jag. Ja, men jag var ju där. Eller jag plockade. Oj, shit. Vart ifrån? Ja, där var försvann ändå. De är där uppe där vi var nyss, där vi har byggt. Ja, du, jag ser. Ska man köra minigun? Ja, slaktar du. Gör det. Då tar jag handcannon, vi får se. Nej, jag kommer ju sluta skjuta klart på det här ju. Oh! Nej, Ossi, backa ner. Vi hade ju inget HP kvar ju, det var ju det. Damn. Ah, jag kommer dö! Nej, finnar kör om dig. Nej. Fan, jag ville krypa till dig, det var det. Skulle fan bara väntat. Fuck. Hade du shields? Ja, det hade du. Men det är för sent nu, förhåller man. Men de sköt ju för fan sönder mig direkt ju. Ja. Bara inte tänk folk. Så vinner du nu. Ja, men det gör jag inte. Jag är för weak mot dem där och de har koll på vart det är. Jag har inga shields eller det suger. Där borta är det folk. Ripper i nu. God of Dreams. Nej, jag såg inte vart han tog vägen. Oop. Oh shit. De har inget skin ens, tror jag inte, eller? Jo, det hade de. Det är över nu. Ja, första matchen. Ja, vi åker igen. Vi åker igen.